så den franska restaurangen. Och där åt vi vin och champagne och jag vet inte vad. Det var jättemat. Så, och sen så åkte vi hem och så sa Kristin och jag pratade ihop att åka hem. Ja, så är det bara. Och fredag träffade jag Lelle på Majorska. Nej men, det blir ju